Let's go. Alright. We need to stand here, Rhea. Just run away. Let's go. Do this. Snack för länge. Helt inte. Du får det svårt. Jag behöver inte bli fler. Ah! Du sa. Yes. Så nära ut. Döjd du? Nej, döjd inte. Alltså, inte du fel, jag hoppar här. Det är det. Jag tar gå i. Nej! Det som Astrid gjorde det gav. Gud, lagt. Ah, monkey! Du kan lunch poäng. Släpp! Fan! Det är ett tjeje! Ah! Jag kan börja med... Ah, det börjar här. Jag har alltid hört musik vid videon om en spela. Alltså. Ja. Ja. Nej, nej! Flames. Hej. Och så inte titta. Ring på den. Hej! Skriver du alla försökna och gjort alla malärna? Manglar 2 mallar Jans. Uppvuxen? Nej, inte. Kan det? Jag vet inte. Vars du ska ta väl? Nej, det var så... Jag skulle vi hoppa i. Vad har ont? Du har kunnat klistra fast. Han höll fast i västpapiret, det kunde man det. Sluta med mig för faktiskt. Ja, bra. Jag checkar upp 15. Ja. 4 sekunder, jag tror. Chillen. Ja. Nu börjar vinna som mig. Kan du öppna? I don't know what to do this man. Det kan du med inte så. Jag vet inte. Jump! Nej. It's like think. Get away! Nej, jag måste göra replay level. Jag säger det alltid. Hej det? Hej det? Hej det? Värst var det? Det ekar du in med alla menyer. Come with me, hell. Man bara zoomar in och ser det tills du har det. Slow motion. Tyck. Ewi. Jag är seriös att det tänkte tjej eller ben. Jag gör det jag så. Let's go, let's go. Come, I'm a coming. Yeah. Det var mig. Vi bench ut helt nu. Du har inte kollat på skiten nästan. En av er. Dammit. Fuck! No! Inte skakna. Nej, vi ska bara skita. Fuck, don't do it, man. Yeah, away from me. No, det är så nästan liksom, inte liksom är börjare. Hur är det?
Dumper. Smaknar. Ja. Jag magnar den, ja. Dumper, var det ikke? Jo. Han är inte kommit. Han var ju Jan, men för fan offline efter. Det är inte offline, känner jag. Inte? Jag vet inte. Var det stod det offline, men no. Jag vet inte, han hade varit offline. Så han kom online. Ja, det är inte. Du har sett att skriva. You can do it. Appa. Alltså lätt Levi. Jag hoppar för omvänd där timing på mig. Ah, shit. Slap another girl. Let's do this. Ah, my ears. Gör det inte där. Släppa mig. Backa till banan. Oj, nej. Det var så random. Fuck, vilken figurer det är. Kan man se on the weird där? Det är flammor. Yeah. This. Okay. Den böser och stash. Det är akkurat omvänt. Jan. Gott. Det är mig glöm på Jan. Ja. Släpp. Ja, vad det är. No problem. Chill. Sen mycket äldre chill. Ja, du märker det. Oh shit. No! Du vänder mig på det. Ah, shit. Henry. Asshole. Yeah. That yeah. Grabbar ordet renjökten allt. Yeah, ska nok. Allt ja. Nej, jag testar det. Ska bli nice. Och då tatt vi. Right. Det är inte för lata du går. Att det är verkligen nervös. Vi upp. Jack Naga real. I'm gonna bathroom dude. Och så just. No. Fuck guy. Så gen. Hey. Come on. No. Go away. I don't want to. Vi klarar det nu. Oh shit. Du satt upp i luften. Oh, det är gott. Yeah. Nej, actually. Which one of the high five did you? I show you how to do it. Oh, fuck up with that.
Du må ta det! Kärle mig. I ansikt. Retarded. Touch the man. Yeah. Yeah. Just tänder någon jävel. Seriös. That's a net. Fuck I. You can do it. Yeah, man. Hey, I can do this, right? Ja! Alltså på inte det där. Vad är det? Okej. Just chilling. Sluta! Så evigt, det är väl lite. Det might be sån där. Okej, kanske att man ska gå upp efter, jag vet inte. Då man ska börja så man ska fucka upp. I can do this. Yeah. Åh! Oh shit. Det var så cool ut. Mario. Shit, son det gäller. Så att jag fick lunch eller gala på rummet du. Kattat han. Nej, faktiskt har jag inte kattat det. Det visste vad någon annan är nu. Take that suck. If we come on a banana någonstans. Vilken är det Joel? Ska vi gröna nu? Ready? Great. Jag vet inte, du har inte gå in med något skoj. Nej, det ser bara så stort. Åh! Det var stort att du hoppar. Nej, Levi, nej! Levi, nej! Yeah. Folk som är i flammen här. Third of douche mode. Oh shit. Det finns vi flyer klarar så länge sen. Jag sa det. Okej, det vi har ett sist för du klarar det för. Yeah. I can trust myself. Right? It's the most risky stay in Nagade. Så ska jag göra det som Mario platforming shit. Det är så plattform. Är det här kan du Super Mario där utan i Super Mario 4 det är som du kommer till nu allt igen. Det är att det är som Mario 4 men inte klockbanan. Jo, jag minns men är det något nörd Super Mario spel? Yeah, Mario, New Super Mario Brothers, ta hoppar. Okej. En bana. Ja, det är så cool att gå. Shit, yeah. I Super Mario, nu. Tror du det? Levi! I'm a bastard! Yeah! Ja, nej, det får ni. Så är det till Outland Celebration. Oh my god! Huh? Ah, it's the gun away. Ah, okej. Nu är det Paper Mario. Det här är inte Mario, it's one fucking bit. No! Yeah! It's like my price. Det ser så förvirrande ut att lägga här. Yeah, fucking mind-blowing. Pappa! Kan inte vi spoilat något av mig? Nice. Jag vet kanske ska vara nu! Okej, vart det starta där. Hjälp någon. Ja, då starta där du inte kan gänga. Back där. Back framför dig. Mal gör det vi. I can do this! I can do this, man! I can do this! No!